Tja, Max Nyman, och välkomna till minigolf-världsmästerskapet med Toppe! Tjena, hallå eller? Så om ni var med sist så vet ni att jag ligger nu före med 3 poäng. Och vi har i princip inga buffs eller debuffs eller någonting tills nästa, till denna rundan. Förutom det vi kommer få på det här hjulet. Men innan vi rullar detta hjulet så ska ni få veta vad det är för regler som vanligt. Så att ni inte glömmer av. Reglerna är simpla. Vi ska spela 13 av Toffes banor med 3 olika bingohjul som ändrar spelet på olika sätt. Golfhjulet är ett hjul som ger globala ändringar till spelet som snurrar precis innan vi börjar spela. Detta gäller alla spelare. Stjärnchansen är ett hjul som snurrar efter matchen för de som har fått åtminstone en stjärna under spelets gång. Detta hjulet innehåller i majoritet positiva saker, men kan också gångra saker beroende på hur många stjärnor man har. Fuskhjulet är tredje och sista hjulet som ska snurras efter matchen för personer som ligger under med 20 poäng eller mer. Så ni kanske undrar, man får stjärnor. Man får en stjärna ifall man träffar ett träd. Man får en stjärna ifall man skjuter utanför världen. Man får en stjärna ifall man studsar utanför banan och in igen. Man får en stjärna för hole in one. Man får 4 stjärnor om man sätter bollen i fel hål. Och man får också 4 stjärnor för en strikeout. Och till sist så är de vanliga reglerna i spelet att man får använda alla 3 klubbor, 12 slag per bana. Ingen penalty för man klickar på R eller F. Och V är inte tillåtet, vilket är knappen som gör att man kan flyga runt banan för att kolla. Och eftersom detta är ett världsmästerskap så kommer såklart alla poäng gå vidare till nästa match. Så ligger man efter en match så ligger man automatiskt efter i nästa. Okej, och då ska vi ta och rulla hjulet. Så vi rullar det nu. Någonting intressant nu, kom igen. Nej. Den här. Aj. Så det borde stå denna match egentligen. Vi tänkte ha det här hjulet i slutet. Men men ja, det räknas för denna match. Så denna matchen kommer vara alternative shooting. Om ni inte... Ja just det, och då måste vi ändra inställningen för det. Så vi startar. Och sen efter det så går vi in på escape, alternativ. Och sen alternativt skjutarläge. Den klickar vi igång. Och... Jäklar, vad äckligt. Nu kommer det här vara äckligt som fan. För så det fungerar, det är att man måste först få ut den här. Och den här kan du inte slå med längre. Det fungerar inte att slå med den här längre. Utan man drar bak den dit man vill slå ifrån. Och sen klicka där. Och så kommer du få det. Och det gick åt helvete. Så det här är inte jag van med överhuvudtaget. Det här är ju som att ha en loading bar praktiskt. Ja, typ en variant utav det. Nej! Okej, 3. Jäklar vad äckligt det här är. Det är asäckligt det. Det går typ inte att putta jättelöst. Nej, alltså den är helt vrickad den. Okej, så chippa över detta med den andra. Du. Okej, så jag kör typ här kanske. Oj. Och rakt i, fast upp igen. Skojar du, jag flög typ 2 banor för långt. Jävlar vad hårt den slår. Ja, det är assvårt alltså. Okej, men man måste bli van med detta nu liksom. Vad skojar du eller? Det här är ju helt sjukt. Där kanske? Ja. Det var snygg. En 3. Ja. Den här känns ju också som en chippning över. Ja, inte en chans. Wee! Perfekt! Ja, alltså bara... nästan rakt i målvärlden så jag studsar över det sett. Hur kan du ha sånt tur? Så, 2. Jag är bara bra på alla shooting-sätt. Ja, men du har aldrig provat det här ens. Nej, jag har aldrig haft det någonsin. Det hålet här bredvid, är det rätt mål? Det är det. Ja, det är rätt mål. Okej. Det här känns som det borde vara lättare. Men... Holy one nu! Ja, men fy fan! Det här känns ju mer som en liksom... alltså, det var en svårighet för dig, inte för mig. Ja, det här var inte alls min grej. Jävlar alltså. Där, åh. Ja, 4. 1, 2, 3, 4. Och för mig var det en, va? Ja, en och en stjärna. Eller ja. Det var inte dubbla stjärnor nu, nej. Nej. Den här kan vara svår. Kanske. Ja, det var inte bra. Där kanske. Kom igen. Hole in one. Oh, nej. Ja. Nu vänder det, Marcus. Nu vänder det. Du kan inte bara få det vända plötsligt. Ja. Happy evil carrots. Så, 2. Ja, nu har det 1 poäng till mig där. Jag fick en stjärna. Fan. Give me a star.
Du har en stjärna. Ja, kolla. Där, hole in one du. Åh, jävlar vad hårt. Alltså, give me a star. Alltså. Det är verkligen pixlarnas helvete det här. Lite. Ja, och jag, hela min kanal handlar ju om pixel art liksom, så att... Exakt. Du, jag kom på nu. Va? Visst har du typ 6 eller någonting i sens? Ja, 6,7. Ja, jag kör på 10:an. Så jag måste ju dra min mycket, mycket mindre än vad du kan. Du har större spel. Sant. Mm, där har du en fördel. Den här kommer vara svår. Ja. Nej. Jag tror på typ där i slag längd kanske och sen... Ja. Nej. Ja, men det är klart som fan att du kommer upp och inte jag. Ja, jag är förvånad eller? Nej. Det har gått långt när du börjar snacka med om dig själv nu. Eller med dig själv. Inte ja. Om dig själv. Nej, ja, inte än i alla fall. Då har det gått riktigt långt. Jag snackar med mig själv om mig själv. Ja. Det är riktigt jobbigt. Här känns ju driven rätt, men den känns ju jävligt risky. Jag testar driven här. Jag testar också driven och det lönar sig. Nej. Om inte jag. Och just det, det är det här man kan fastna på. Ah, driven. Det här kan bli problem hörru. Där då. På... Kom. Kom. Okej, okay, jag testar chippen istället. På hur mycket? Nej! Ja! Hej du! Ja men, nu körde jag driven och det gick ganska bra. Du brukar alltid fixa driven. Så. Vi är så olika du och jag. Rand salty pepper. Jävlar vilken bana, vad är det som händer? Du ska köra. Försöker zooma ut så långt som möjligt. Ah, okej, okay, man ska ner den där och sen... Ah, okay. Oh, vad jag hoppar långt! Oj, jävel vad jag hoppar långt! Wow, vad jag hoppar långt! Oj, jävel vad jag hoppar långt också! Flög du utanför? Nej. Nej, men ja. Vad gnäller du för? Du kommer ju ganska bra till. Oh, du kommer ju också ganska bra till det. Ja, men jag måste ju i det här hålet, inte det andra hålet. Ja, men du gör man ju så här bara. Och så rullar du i. Ja, då. Nej. Jag kommer missa. Ja då. Vad annars? Nej, åh, sån där, det där jävla systemet att skjuta och. Nej, men vänta här nu ska vi se. Lite. Nej men. Nej! Slog du precis till stolpen? Ja, typ. Jag vet inte. Alltså nu det sista slaget jag gjorde, då drog jag alltså ett hack bak, alltså typ en pixel bak eller vad man ska säga. Då slår den så hårt. Här är chippen nog ganska bra tror jag. Tror den är rätt bra, ja. Slår den mig bak nu? Nej. Oh, det är en liten grop här. Det var ju väldigt dumt. Ja, det var väldigt dumt faktiskt. Garit! Oh, 2! Bort nu, Garita. Dostos. Dostos, så. Då, ja just det, den här. Jag tänker ju ta the safe route och köra en... Ha! Du tänkte en sån du. Det var inte safe. Det var inte bra! Det är bra. Det är bra att det inte är bra. Jag studsade tillbaka in igen så jag tog lite för safe route. Den här var nog lite för safe... Nej! Nej! Ja! Ja! Yes! Ja, jag fick en 2 på den här. Du jävla... Alltså... Okej, vi kör väl en sån här röten vanlig jävla. Och det finns ett trick med den här banan. Ett trick? Ja, eller alltså... Landar du för nära väggen när du åker ner, då får du för mycket fart och studsar ut! Exakt, ja men det var det jag gjorde första gången. Jaha, ja, men du chippade väl över, gjorde du inte det? Jo, men jag landade precis i... Ah, okej. Okay. Eller jag lyckades inte chippa över själva plankan. Jag chippade precis innan. Okay. Men fan vad den är. Och så nu är mitt system utsatt för risk också. Virusprogram slutar existera. Oh no. Fan vad bra alltså. Där skulle du ha gjort från första början ju. Ja. Och inte går i. Ja. Oh, just, jag får inte slå mig här. Min mamma större. Jag försökte slå den, du vet, så här normal. Ja, det går inte.
Okej, vad fick vi då? Då ska vi skjuta helt rakt. Åh, på tok för hårt. Åh, nej, nej, putta inte bak. Åh, oh, no. Hej. Och så måste jag chippa här. På tok för hårt. Två, du. Ja, det här var inte min melodi. Ja, en trea. Ja, det, jag tyckte det var jättesvårt det här. Så. Väderkvarn. All right, det var den här, ja. Okej, okay, så ja, jag tänker också köra en chip över den. Oh, det var precis en chip över. Åh, okej, jag trodde du skulle komma igen. Åh, oh, för fan vad jag tycker otäckt med de här korta puttarna. Ja. Åh, oh, det är det värsta. Ja, 2-2. 2-2, så. Åh, oh, det här är rätt hål, va? Ja. Varför står skylten med bla? Alla banor har ett namn. Den här heter bla, tydligt. Perfekt. Jag drog typ en pixel där. Ja, det skulle jag också ha gjort. För nu drog jag två. Alltså. Ah, ja. Tre till mig då. Sådär. Och du fick en stjärna där ju. Ja. Var inte så nöjd. Jag är asglad över stjärnor. De är asbra. Tänk på de som inte får stjärnor. Ja, det är bara tunta som inte får stjärnor. Nu du. Ah, jag får väl göra som du gör då. Så du kan fan. Inte säga bara nu du för fan liksom, och så här, bara, jag gör exakt som du. Då har du gett upp liksom, din teori fungerar. Ja, men det gjorde ju inte det. Tre du. Ja, men no! Hur otur kan man ha? Alltså det tar så lång tid för dig. Jag tar lägger in min score under tiden. Fan! Nej, det är på riktigt. Det här är ju frustrerande som aldrig förr. Där har vi en 7. Ja, varsågod. Tack så mycket. Här är du. Oh, det här tänker inte jag riskera. Så jag bara, och jag dog. Du ramlade ut. Nej, men dra på trissen. Kolla den. Åh, oh, den var fin. Den var inte bra. Åh, oh, vad nära att jag inte kommer i. Och du fick 2. Mm. Perfekt, så. Mm, ja du, okay. Dit ska vi ju, så att jag tänker ju ta och skjuta dig, tänkte jag. Fast det gick åt helvete. Oh, men hur kan du vara så grym? Rätt, ja, men du vet, got some skills, bro. Säg det under tiden jag får i den på första. Där har vi den. Ja, Albatross. Och en, två. Mm-hmm. Är det lika långt ifrån mellan oss? Och nu är det sista hålet, hörru. Oh. Och då är ju frågan, ska man våga? Tronvo! Jag klarar det! Ja, klart som... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Två, du! Jag fick en värsta skjutsen iväg här. Är det? Eller, ja, ska jag... Var det en bra skjuts eller var det en dålig skjuts? Nej, nej, nej. Det var en riktigt dålig skjuts. Det var en riktigt dålig skjuts. Nej, det... Vad har jag gjort för att förtjäna det här? Seriöst. Du försökte möta mig i minigolf. Ja, ja. Men det här kommer inte... Det här stod ju i kontraktet. Ja. Det stod... Fan, jag måste lära mig att läsa det finstilt alltså. Ja, ja. Okej, okay, och jag fick 2. Okej, okay, jag fick ett Epic Santa hat. Epic hat! Det betyder att det kostar asmycket. Jag får asmycket coins för den. Typ såhär 400 coins eller någonting. Ja, vi har inte alls mycket stjärnor den här gången, för det fanns ju inga träd och vi fick inte dubbla grejer och det fanns inga hål att skjuta i normalt sätt och allting så här. Så, vi ska ta och slå de två, eller de fyra stjärnor vi har tillsammans. Så eftersom du har minst stjärnor så rullar vi dit först, så bam! Ja. Nu hade det varit bra att få en sån här byta plats igen, känner jag. Ja, men då måste du komma på att rulla fuskhjul. Oh. Ja, du. Men inte. En bana, ja, och så kör jag med en. Ja, ja, men det, den är ju ändå bra. Ja, den är ändå helt okej. Okej, du rullar för mig. Ja. Du kan ju få något mycket sämre, tycker jag. Nej, ja, ja, inte ja, igen! Ja, ja! Nej, det är inte sant alltså. Fast nej! Nej! Då får jag dra fuskhjulet. Ja! Oh! Får jag 1, 2, 3, 4, 5. Nu är du över 20, så nu får du dra fuskhjulet, ja. Nej, men titt på fan. Upp med fuskhjulet. Ja, okej. Okay. Då får du rulla fuskhjulet, så bam!
Du får hålla tummarna. Skifta inte för fan! Nej, den går över. Ja, fast den är också åt helvete då. Ja, jo, visserligen, men den hade varit nice med skifta. Men det där kommer du få problem med, hoppas jag. Ja, jag tror jag kommer få det. Jag tror det där är nog min värsta fiende. Jag har helt inzoomat hela tiden. Yes. Det är nog det värsta jag har. Ja, men då blev det ändå rätt bra ändå. Jag gillar det. Fuskhjulet alltså, vilken grej. Jag älskar fuskhjulet. Fy fan för fuskhjulet alltså. Världens bästa uppfinning. Ja. Tack så mycket till alla som har kollat. Nästa gång så kommer jag behöva köra helt inzoomad hela matchen. Yes. Kommer vara jättekul att kolla på. Tack så mycket Toffe som har varit med. Så hörs vi sen. Ha det så bra. Hej då. Hej då.